Ja, jag står här med Gus Gustafsson, tränare för Ålnö, som vinner även sin andra gruppspelsmatch i DM, 4-0 mot STFF. Och nu är ni klara för semifinal, om jag har fattat det hela rätt. Ja, så har jag uppfattat det också. Så. Ja, då är vi två. Ja, precis. Ja, och så blir det seriefinal i sista omgången mot Häfnesklubban. Ja. Ja, vad säger du om dagens match? STFF kommer ju inte med sitt elitettanlag utan sitt F19-lag. Mm. Stämmer. Och ni dominerar ju med efter, vad säger man? Efterkraft, det vad säger man? Mm. Ja, jo. Nej, men det är ju andra matchen som är ute på stor plan och där, så att jag tycker väl, vi håller ju på att prova en massa både positioner och lite olika spelsätt och så vidare. Så att jag tycker ändå att det var hyggligt genomförd match. Och en ny nolla? Ja, en nolla den här gången i alla fall. Ja, ja. Det blev inte 1-0 förra gången. 4-2 var det. 4-2 blev det. Ja. Se vad bra jag var med i matchen. Men ni hade dubbla målskyttar i alla fall. Det hade vi, ja. Stämmer. Och vilka var det som gjorde dem? Det var Frida Olsson och Tuva Lundin. Två var de. Mm. Ja. Ja, men det är bra framförallt för Frida att komma igång och börja med målskyttet redan. Är det ett nyförvärv från STFF? Ja, absolut. Det är väl alltid bra för en forward att göra mål. Så. Ja. Och så när vi blir inne på lite spelare. Vi fick tillbaka Anna Selin från Häftensklubban efter en kort session där. Det måste vara ett lyft för er. Ja, absolut. Hanna är jättebra spelare och så vi är jätteglada att hon kommer tillbaka såklart. Mm. Ja, hur känns det nu då? Så här tidigt på säsongen. Vad tror du om säsongen i år? Nej, men det ser jättebra ut. Truppen känns jättebra och allting. Så är det. Det enda som vi tänker är att vi bara har en målvakt. Det är ju lite tönt och skört med det. Så att det är väl det vi skulle behöva få in. Men annars är truppen bra och ut och det flyter på bra träningar och allting, så att det känns jättebra så här långt. Ja, det här med damfotbollsmålvakter, det verkar inte växa på träd. Nej, vi har försökt på några håll och hitta en, men det har inte lyckats. Får vi kolla med den här Bella Nordlund då, som det inte blir någonting för STFF, om hon vill ställa på vår backup på det. Ja, då får vi hitta någon lösning då. Ja. Då får vi skola om någon kanske. Ja, jag kan fixa peruk. Ja, visst. Ja. Nej, men jag gratulerar Thomas Gustafsson. Första vidare till semifinal då. Ja, tack så mycket för det. Mm. Tack. Tack. Hej.